jag kan inte hantera stress, det går inte. Alltså jag har blivit behandlad som ett djur på den här flygplatsen. Alltså jag sitter liksom och gråter, förstår ni? Alltså då är det... Hej guys, hoppas det är super super bra med er. Alltså, det här blir lite spontant. Jag var mitt inne i en videospelning med min stora kamera. Och mitt i inspelningen så dör den. Och jag bara, nu måste jag ladda batteriet på den. Vad ska jag göra medan? Så jag ändå fixat mig. Och då kom jag på att jag spelade ju faktiskt in en Tel Aviv Storytime. Men det blev ett fel. Det var något fel med själva videofilen på inspelningen. Så att ni hade redigerat klart allting. Alltså videon var 100% klar. Jag hade till och med gjort en thumbnail. Alltså allt var klart. Så gick inte videofilen att spara, så att jag fick radera hela arbetet. Men det jag vill komma fram till såklart är att nu har jag lite tid att döda medan stora kameran laddar. Så att min vloggkamera är uppsatt på ett stativ och vi ska köra en storytime angående vad som hände mig i Tel Aviv på flygplatsen. Jag hoppas att det känns okej för er, att det blir fischar, kanske inte den kvaliteten. Gud vad videon känns blå. Skitsamma. Det händer alltid något tokigt när jag ska göra saker, så att nu kör vi. Allting började såklart med att jag, Nina och Sara kom till flygplatsen. Och ganska direkt märkte vi en sak som skiljer sig från flygplatsen här i Sverige. När du kommer in på Arlanda, det första du gör är att gå raka vägen till incheckning, upp med väskan på bandet och sen vidare till passkontrollen. Här är det lite annorlunda. Först kommer en passkontroll, sen kommer incheckningen och sen kommer en till passkontroll. Ja, jag tror absolut de satsar på säkerhet på den flygplatsen. Redan vid den här första passkontrollen så märkte jag att... Okej, som vanligt. Saken är den att det heter Akroti i efternamn. Låter arabiskt, jag ser absolut ut som en arab eller halv arab om man får säga så. Och den här kvinnan som skulle kolla mitt pass, kollade på passet, kollade på mig och bara... Hur talar man ditt efternamn? Och jag bara såhär supersvensk, Akroti. Och hon bara, vart kommer du ifrån? Jag bara, jag är från Sverige, det står i passet. Hon bara, vart är dina föräldrar ifrån? Jag bara, min mamma är svensk. Hon bara, ha, din pappa? Jag bara, han är från Tunisien. Då såg man att hon hade fått det svaret hon ville ha. Hon ville bara bekräfta att jag var arab. Och hon började direkt ställa sig lite halvkonstiga frågor. Har du varit i Tunisien? Skulle du vilja vara i Tunisien? Och återigen fick jag frågan. Känner du dig som en arab? Identifierar du dig som en arab? Skulle du vilja vara arab? Alltså, de är väldigt odiskreta i deras frågor. Man förstår direkt vad allting handlar om. Men jag svarar ärligt på samtliga frågor. Och inga konstigheter. Får gå vidare. Lägger väskan på bandet. Väskan är checkad och klar, och så går jag vidare till nästa passkontroll. Och det jag får veta senare i efterhand, det är att den här första kvinnan, alltså vid första passkontrollen, hon som ställde mig en massa konstiga frågor, hon hade satt som en liten spärr på mitt pass. För att hon tog ju mitt pass när hon ställde frågorna, och sen skannade hon det i datorn, och sen var allting klart och jag fick gå. Det hon gjorde när hon skannade mitt pass i datorn, det var att hon satte som en liten spärr som säger att den här snubben är farlig, han måste vi super, duper, trippel, dunder, mega, kolla. Inte liksom så här, okej, håll ett öga, utan this bitch is dangerous, håll koll på honom. Så när jag kommer liksom till det här tredje steget, den andra passkontrollen, självklart piper maskinen direkt och kvinnan säger till mig att dina kompisar ska gå dit som alla andra, men du Amir, du ska gå åt det hållet. Och jag och Sara och Nina hann knappt byta några ord med varandra överhuvudtaget, så att ganska mot vår vilja liksom särade de på oss direkt. Och jag hamnade i en kö till ett drogtest. Och det här var liksom inte såhär någon random litet drogtest, utan jag var ju superfarlig. Så att allt skulle drogtestas. Min iPhone USB-kabel, adaptern, alltså de liksom drogtestades för sig för att det var så noga. Fodralet, mina hörlurar, hörlurarna, kepsen, min dator, min externa hårddisk, USB-sladden till externa hårddisken, datorladdan, allt skulle drogtestas för att jag var så himla superfarlig. Och under tiden som allting drogtestas kollar jag på klockan och bara... Okej, men det kanske bör gå lite fortare det här. Så att jag tror de ser på mig att jag börjar bli lite stressad, för att en av de som jobbar där säger när går ditt flyg? Och då visar jag henne mitt boardingkort, alltså själva flygbiljetten, och hon tittar på den och jag ser direkt i hennes ansikte att hon bara... Oh fuck, we have a problem. Så att hon springer direkt till sin kollega, säger någonting på israeliska, eller hebreiska tror jag heter, skitsamma. Och sen kommer hon tillbaka till mig och säger att jag får gå före kön. Och då fattar jag direkt att
jag har ganska bråttom eftersom att de till och med låter mig gå före i kön. Det jag fick gå före liksom kön i, det var att drogtesta mig själv. För att det personalen var upptagna med, det var att liksom drogtesta alla mina ägodelar, mina skor, liksom rubbet. Och jag fick gå förbi kön, gå bort en bit, ta av liksom de slappaste kläderna och sen ställa mig i en stor maskin. Alltså den här maskinen var skitläskig, som jag sa, den var fett stor. Och där skulle jag ställa mig med så här, benen ut i kors, armarna ut i kors, brett isär och bara kolla rakt fram. Från ingenstans så börjar liksom maskinen låta, det kommer ljud, massa rörelser. Och jag fattar liksom att det här är en scanner för att de vill kolla om jag har någonting i mig. Om jag knarkar röven, om jag har svalt en pistol, har lite sprängämne i närmålan. Lite sånt. När maskinen har liksom läst av mig upp och ner några gånger så ber de mig sätta mig igen. Och där sitter jag och bara väntar. Glor i taket, glor i väggen, glor i golvet. Alltså tiden går bara så sakta. Och tänker att under hela den här tiden så sitter jag och tänker, tänk om jag missar flyget, tänk om jag missar flyget. Jag som är ett kontrollfreak och dessutom inte tål stress, speciellt inte nu. Alltså, nej men, alltså det var så plågsamt, jag lovar, det kändes som att jag satt där alltså minst en timme och bara glodde och glodde. Alltså det var riktigt, riktigt jobbigt. Och sen att inte kunna höra av mig till varken Sara eller Nina och liksom bara såhär, okej, hur går det för er, så här går det för mig. Det gjorde bara saken ännu jobbigare. För att jag bara kände såhär, jag har tappat all kontroll på situationen nu. Jag vet inte ens om jag kommer hinna med mitt flyg, jag vet inte ens om jag kommer komma hem liksom. Alltså det var bara så jobbigt. Och jag vill bara passa på att flika in och säga att det som gör att allt det här känns extra jobbigt, det är för att jag vet att den enda anledningen till att jag sitter där är för att jag ser ut som jag gör och för att jag heter Akrot i efternamn. Hade jag inte haft någon liksom koppling till araber, inte sett ut som en arab, då hade ju de liksom inte tagit dit mig från första början. Så att det här var ju verkligen, ja men liksom, diskriminering, förnedrande, rasistiskt, törs jag påstå. Nej men jag bara kände mig liksom så ovärd, eller hur ska man, alltså, så liten, så förminskad. Jag bara satt där och visste att den enda anledningen till att de behandlade mig som jävla terrorist är för att jag är arab, eller för att jag har arabiskt blod i mig. Det är den enda anledningen. Och det gör det så mycket jobbigare. Jag menar, hade jag sagt något tokigt, betett mig lite konstigt, då hade det känts mycket mer okej att liksom bli dubbel, trippel, dunder, deluxe kollad. Men att bli det bara för att du ser ut som du gör och heter som du gör, alltså det är inte en rolig känsla, det är verkligen inte det. Efter mycket om och men så släpper de iväg mig för de inser att okej, men det fanns ingen knark i hans iPhone-laddare, det fanns ingen kokain i röven på honom, han är inte så farlig kanske. Så att jag får gå vidare, då är det liksom tre olika kontroller jag har varit igenom nu. Nästa steg är att scanna sitt pass i en liten maskin. Och när man har gjort det och kommit igenom, då kommer man in till den delen av flygplatsen där alla gater finns, där du liksom går på planet. Men såklart, Amir är ju super farlig. Så att även här reagerar den här maskinen på mitt pass och säger blink blink, du måste kontakta personal, du får inte komma förbi. Och jag bara, en gång till, krävs det verkligen? Så att jag går iväg till ett litet kontor vid sidan om de här maskinerna och säger att hej, maskinen bad mig komma hit. Och då säger de att ställ dig i kön där borta. Och jag vänder mig om, tittar, världens längsta kö. Och jag säger, behöver jag stå i den kön? Alltså maskinerna har ju sagt att jag ska hit till er. Och hon bara, nej, du ska stå i den kön. Och då sa jag det att mitt flyg liksom, det ska gå om en halvtimme, jag borde liksom redan vara vid gaten. Och hon kunde inte bry sig mer. Alltså man såg på honom att hon bara såhär, okej, vem bryr sig. Hon bara, du ska stå i kö, så här, du måste stå i kö, det finns inget annat. Och jag bara, finns det inget du kan göra? Mitt plan går om en halvtimme. Jag är liksom lite sen på grund av er, för att ni har behandlat mig som ni har gjort. Finns det något vi kan göra åt saken? För att jag vill inte missa flyget. Hon bara, tyvärr, du måste stå i den långa kön. Så där står jag i den här kön. Sara står med mig, för att vi har ju hunnit möta upp varandra igen. Sara gör mig sällskap i den här kön som knappt överhuvudtaget rör sig. Och Nina går runt och försöker hitta någon personal som kan hjälpa oss. Men hon kommer tillbaka ganska fort och säger att du måste nog stå i kön, Amir. Det finns ingen på den här flygplatsen som vill hjälpa dig överhuvudtaget. Och jag säger till Nina att Nina, snälla, liksom, gå i förväg, gå till gaten och framförallt säg till dem, berätta för dem vad som har hänt och att jag kommer bli försenad och att de jättegärna får vänta på mig. Så att Nina går iväg och Sara står kvar med mig och väntar. Men alltså ni vet såhär, alltså nej, kön rörde sig knappt. Alltså vet, det var så stressande att stå där. Och till slut sa jag till Sara att älskling, jag förstår att du måste gå. Jag kommer missa flyget och det är inte okej att du ska göra det bara för att de som jobbar här är idioter. Alltså det tycker jag inte. Så att jag och Sara kom liksom överens om att gå, liksom, snälla gå. Jag står där själv och nu är det plötsligt 10 minuter tills mitt flyg ska lyfta.
Och jag menar att både ett plan och att planet ska lyfta, det är helt olika saker. Gå på planet, det får du oftast göra en halvtimme innan det ska lyfta. Jag menar lyfta, alltså när planet ska lyfta då ska du redan sitta fastspänd, allt ska vara färdigt. Så att när jag står där och bara så här, shit, om 10 minuter lyfter vi. Alltså då fattar jag liksom att det är mer eller mindre kört, men jag ger det ett sista försök. Så att jag tränger mig fram till den som står längst fram i kön. Frågar om han kan engelska, vilket han kan. Hans fru talade också engelska. Visar dem mitt boardingkort, pekar på tiden och bara, snälla, snälla, får jag gå före er? Och de tittar på varandra och bara, självklart. Så att plötsligt var det min tur. Jag springer fram till den här luckan, kastar fram mitt pass och flygbiljett och säger att du, det är 10 minuter tills mitt plan lyfter, kan vi snälla skynda? Vet du vad han svarar? Jag ska göra mitt bästa. Inte så här, självklart, gud, det här löser vi, utan så här, jag ska försöka. Man bara, alltså, oh, alla på den här flygplatsen hade sån äcklig inställning, sån, alltså, vidrigt bemötande. Och det är så sjukt, för att jag menar, här har jag spenderat en vecka i Tel Aviv, som är typ den mest så här öppen, famnade, välkomnande, varma staden. Och så bara universums kyligaste, äckligaste flygplats. Det är sån sjuk kontrast. Jag vill bara poängtera det att, alltså, Israel, flygplatsen, Tel Aviv, alltså det är olika grejer, alltså ni kan inte jämföra dem. Den här mannen kollar i alla fall på mitt pass, kollar väldigt länge, jag vet inte om han gjorde det för jävlas, men det var verkligen, ni vet den här, när de håller på så här skitlänge och man bara, så här, driver du med mig, är du blind eller? Men han kollar på den, håller på lite datorn, skriver papper och vet jag bara, kan han skynda? Och till slut kollar han på mig och säger att varsågod, du kan gå till ditt plan. Jag kollar på klockan, det är 5 minuter tills det ska lyfta. Alltså vid den här tidpunkten ska alla sitta fastspända, säkerhetsgenomgången ska vara färdig, liksom allt ska vara klart. Och jag bara, nej men jag orkar inte, alltså jag springer för mitt liv. Och guys, ni känner mig, det är inte ofta jag springer, alltså springer jag, då är det liksom, det är allvarligt, det är viktigt. Så att jag kutar och när jag kommer fram till gaten, ser att Sara och Nina står där för att vårt plan är försenat. Alltså jag bara börjar gråta, alltså jag bara tappar det helt. Alltså jag känner mig så patetisk som gråter, men alltså jag har aldrig blivit alltså så här förnedrad i hela mitt liv. Och sen alltså, nej men jag var helt inställd på att missa flyget. Men du är framme. Nej men det är lugnt. Nej men nej, alltså jag, all stress, alltså det är som att 100,000 kilo bara släpper från mina axlar och alltså tårna bara kommer direkt. Ni har varit väldigt många som har alltså verkligen frågat efter den här videon, så att jag hoppas ni är nöjda nu. Jag hoppas att ni har fått veta det ni vill veta och som jag nämnde innan, hade det här varit på grund av att jag betett mig konstigt, sagt något konstigt, gjort något konstigt, då hade jag köpt det. Men jag tycker inte det är okej att man väljer att behandla någon så här enbart på hur den ser ut, vart den kommer ifrån, vad den heter. Jag känner mig extremt förminskad, förnedrad, alltså förlöjligad, allt. Alltså det här var absolut den värsta upplevelsen på en flygplats jag någonsin har varit med om. Jag önskar ingen den här formen av stress, men jag är jätteglad att jag kom hem till slut i alla fall. Och jag ångrar absolut inte resan. Tel Aviv kommer alltid ha en enorm plats i mitt hjärta. Men tack för att ni lyssnade. Kommentera, känner du någon som har varit med om något liknande? Har du kanske varit med om något liknande? Låt mig veta och ta hand om er så hörs vi. Bye!